fyran upp. Så var det åttan? Lite jag fick lite andra upp i början. Ja. Bra försök, men dåligt utfört. Okej, okay, men den kommer alldeles tillbaka. Klubbdiskarna för övrigt, de börjar syna ganska bra. Diamond tror jag bara är kvar, och det kan vara någon som är tingan. Jag bara säger det. Ja, det är bra. Nej, jag är nöjd. Ja, än så länge då. Har du några mackor kvar? Det känns nästan som att matchen är spännande. Ja, fortfarande även om du har vunnit. Och jag ser besviken. De kommer ju inte vilja betala allt. Nej. Då är frågan, vi kan betala allt, men de har frågat för dem.